Helsingfors centrum arrangerades idag en demonstration mot kärnkraften. Framförallt ville man rikta blickarna mot Fennovoimas projekt i Pyhäjoki. Det är inte första gången du demonstrerar mot kärnkraft och knappast heller den sista gången. No, jag skulle önska av hela mitt hjärta och för alla Finlands barn och barnbarn att det skulle vara den sista, men det ser tyvärr inte så ut och vi kämpar in i det sista. I Österrike kämpar de tills dagen innan de skulle trycka på knappen och det gör vi också. Du demonstrerar emot Fennovoimas projekt i Pyhäjoki. Vad är det som är totalt galet med det här projektet? Totalt galet är att till och med stucken inte har någon översikt över de där riktiga planerna. Det är en prototypreaktor i utveckling. Den som byggs i Sosnovivor är egentligen en prototyp för den här prototypen. Precis som Olkiluoto 3 är en prototyp för Flamanville i Frankrike. Så det är prototypernas prototyp vi sysslar med i Finland. Och totalt galet är att Rosatom har en så otroligt stark ställning. Äger 34% av företaget, bygger reaktorn, förser oss med bränsle, ska nu också ta hand om avfallet som ni tänker sätta i Pyhäjoki, vilket jag tror att det är en helt crazy idé. Och att de betalar det med egentligen de ryska statsmedborgarnas pengar. Det kommer ur den ryska pensionsvälfärdsfonden. Och det är alltså rena rama bullshit när man säger att kärnkraften eller atomkraften som jag vill kalla det inte är statssubventionerad. För vad är statssubventionerad om inte ryska statens pensionsfond? Sista frågan. Tror du att du någonsin under din livstid kommer att få uppleva ett kärnkraftsfritt Finland? Ett helt kärnkraftsfritt Finland med tanke på att jag börjar bli gammal. Så det tror jag inte, för att de kommer ju att hålla de här gamla reaktorerna så länge som möjligt i bruk. De är billigare nu. Så ju äldre de är, desto billigare blir de i drift. Men naturligtvis blir riskerna större, men de får vi ju också via försäkringarna. Så jag tror inte, men om jag har tur så får jag uppleva ett kärnkraftsfritt Tyskland. Och det är juhu! För de är den starkaste ekonomiska och politiska makten i Europa. De har en stark industri. Den här förnybara energin är på frammarsch där. Och det vill jag uppleva. Så jag ska försöka stå ut i 2020 och lite till.